Härsönan Sport nyt. Hej och välkommen. I sändningen ikväll blir det såväl basket-VM som Formel 1, men vi blickar också fram emot kvällens spjutfinal i friidrotts-VM i Budapest. Oliver Helanders stödfot måste fungera bättre om han vill kämpa om medaljerna i spjutfinalen. Allra först i Budapest där det om en och en halv timme inleds herrarnas spjutfinal i friidrotts-VM. Oliver Helander är den enda blåvita kastaren i finalen och även om Helanders kvalinsats inte var den bästa tänkbara så tror Yllesportens expert att det kan bli en andra finländsk VM-medalj ikväll. Ja, jag tycker nog att han fortfarande är ett namn för medaljpodiet. Om allt bara fungerar som det ska så stora chanser att det kan fixa sig. I kvaltävlingen mätte Oliver Helanders längsta kast 80 meter och 19 centimeter. Mikael Yrjöstalo vet vad problemet var i kvalet och hur spjutet kan flyga längre i finalen. No, det sades ju att han var mjuk och det var han ju, men att hans stödfot kanske svävade lite för länge. Han var inte riktigt effektiv under de sista kortstegen att slå stödfoten i marken. Och jag är ganska säker på att när det gäller så i finalen så ska det nog fungera bättre. Oliver Helander är en svart häst i finalen. De stora förhandsfavoriterna kommer från Indien, Pakistan, Tyskland och Tjeckien. Ja, det är ju Chopra, Weber och Wadley som har nämnts här till, men nu såg vi också att pakistanier Nadeem var otroligt vassi i kvalet där, så att det är de namnen kanske förutom då Helander som jag håller som de tuffaste killarna. Resultatnivån hade här året varit lite sämre än tidigare. Ingen kastare har nått över 90 meter sträcket. Trots det kommer det att krävas långa kast för att vinna en VM-medalj. Medalj 86-87 meter. 87 meter kanske där i de trakterna. Förutom Oliver Helander tävlar också höjdhopparen Ella Junnila ikväll. Den sista sändningen från VM i friidrott börjar klockan 20.50 i TV2 och på arenan. I herrarnas maratonlopp i friidrotts-VM tog Uganda sitt andra guld och Viktor Kiplangat löpte till ett överlägset VM-guld på tiden 2.08.53. Israels Maru Teferi som steg till silver under de allra sista metrarna förlorade med 19 sekunder och bronset gick till Etiopiens Laule Gebrselassie. Inga finländare deltog.